Jag tror att ni skulle göra mycket klokt i att i er eftervalsanalys erkänna att situationen i de 70 000 invandrartäta förorterna påverkade Göran Persson. Göran Persson känner så väl igen det här mönstret. Vi vet ganska väl varför Göran Persson bytte parti och bytte block. Det beror på ert misslyckande i Sovjetunionen, och ni måste erkänna att er Göran Persson var vårt samhälles mest djupa och grundläggande problem. Var totalt misslyckad, och att det nu är vår uppgift att försöka rätta till situationen. Då räcker det ju inte med att ge Göran Persson ett ansikte. Då måste det ju finnas någon idé om vad som gick snett. Jag ska berätta en sak, därför att det är ju Göran Persson som har lett till den utslagning vi nu ser och som det nu är vår uppgift att försöka rätta till. Den fråga som hänger i luften efter Göran Perssons 40 000 efterträdare, det är ju: ångrar du något? Landet. Trädgårdsmästare. Lars Leijonborg. Lars Leijonborg. Men det är klart, mycket gick snett.